Kära vänner, Bildberg, rymdödlor, Illuminati, New World Order, Mind Control, Rothschild, Frimurarna, Kennedy. Vad har de här begreppen för gemensamt? Någon liten gemensam nämnare kanske. En sak i alla fall helt säker. De finns på omslaget till den här boken. Man kan säga utan vidare att det är ämnen som vi inte fäster så stor uppmärksamhet vid. Det är konstigt. Och ändå finns de på bokomslaget. Vad kan tanken vara med det, tro? Det räcker kanske inte med att prata i sak om faktiska personer som har legat bakom olika företeelser som har legat till grund för olika utvecklingsförlopp i den geopolitiska historien. Det duger helt enkelt inte av någon anledning. Vem är det som tjänar på det där egentligen? Vem kan det vara? Ja, hur kan det vara med den saken? Kära vänner, det är måndag. Det är den 7 juni 2021. Och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, det är lite speciellt får man säga nu. Det är nog milt uttryckt och Kent Werne är i ropet. Vi ska komma tillbaka till Kent och hans vapendragare i de här sammanhangen som nu gör koordinerad gemensam sak och så jävla dumt och taffligt som det här är, så är det ju inte utan att man får intrycket av att det här är nog faktiskt tesagt, som man säger, det är bjutt och fägnat därmed. Vi kan inte tänka oss att det är på så många andra sätt. Först som sist, tack för allt ni gör. Det här går ju, som ni förstår, rätt så väl. Och det handlar ju, som ni förstår, att, om att man ska ha en problemformulering värd namnet. Man ska ha tagit problemformuleringsinitiativet under lång tid. Sen kommer allt det här jävla kladdandet. Det som ska dra bort fokus från vad som egentligen sker. New World Order 1946, till och med enligt John McCain. Det är konstigt. Hur kan det komma sig? Rymdödlor. Seriöst. Rothschild med sina brevduvor. Kommunikationskonst på hög nivå. Och så vidare. När det gäller Bilderberg och de här grejerna. Samma sak med trilateraler och så vidare. Utrikespolitiska institut. Grissminkningsstudios. Helt enkelt. Det är implementeringsstrukturer. Hur den här politiska grisen ska målas för att den ska bli acceptabel hos befolkningen. Men som sagt, tack för att ni gör det ni gör. Tack för att ni hänger på kanalen och ber andra göra detsamma. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och naturligtvis ett stort tack för det här med telegramtjänsten. Återigen, väldigt bra det här med de här föreläsningarna. Det är inte så mycket att prata om sen egentligen. Och använd sökrutan på bloggen så hittar ni. Det är inte mer än så. I USA kan vi väl konstatera att en överväldigande majoritet av den amerikanska befolkningen nu förstår att den amerikanska valprocessen måste säkras om inte republiken ska gå under. Vilket implicit innebär att Facebook hamnar i ett rätt så problematiskt läge, för att vara lite hovsam i uttrycket då. Och det kommer vi också komma tillbaka till. Vad egentligen som har hänt sista dygnen, den senaste dygnen. Och vad det för med sig för någonting framgent. Vi kan ju konstatera att Facebook har samarbetat med till exempel Fauci. Och det har skett på ett sätt som gör att Facebook hamnar i en annan, eller i ett annat rättsligt läge än vad
som har varit allmän kännedom hos människor. Det innebär att Facebook har stackel på sig, big time. Det här handlar om optiken. Det handlar om att människor ska se. Och utifrån vad de ser så ska de kunna förstå. Det handlar om att kratta den här opinionsbildningsmässiga manegen så att underlaget är tillräckligt för vad som komma skall. Så när Steve Bannon säger att inför valet 2024 då Donald Trump ska vinna, så kan man väl dra en del andra slutsatser också nu. Och det må ju vara sant att det är så, men det är nog en stund dit också. Som sagt, det är redan utrett att har man inte rätt ut det här med valprocessen och valsäkerheten tidigare, ja, då lär det inte spela så stor roll heller längre. Och man använder naturligtvis då underlivsporslinet så mycket det bara går i de här sammanhangen för att ställa till det för den djupa staten. Och det får man ju säga att det gör han med beröm godkänt. Ingen diskussion alltså. Vidare då i det här så kan vi ju säga att det blir bara mer uppenbart att den här covidiotin har helt andra grunder, och som sagt, det handlar inte så mycket om den här virologiska aspekten på det här, och inte ens när det gäller vaccinet vill vi påstå. Vi kan konstatera att det finns en form av registerhållning i de här sammanhangen, och ja, det är ju av en eller annan anledning. Och man får faktiskt tänka på här nu att det gäller att tänka fler än bara ett halvt steg. Alltså, man ska helst försöka tänka i flera steg framåt i det här när det handlar om den strategiska planeringshorisontens djup. Och snabbtest gav falskt covid-besked, och det är ju en liten rubrik från SVT:s sida som ja, väcker en del höjda ögonbryn skulle du kunna säga då. Eller? För hur vet man då att de här testerna ger falska svar men inte de andra testerna? Hur vet man det egentligen? Och vi måste alltså ner på den nivån för att det ska vara liksom tillräckligt banalt för att tillräckligt många ska förstå det. Så illa är den här hjärntvätten, eller vad vi ska kalla det för, mindcontrollen då, fast det är nog inte riktigt lika mycket med skalärvågor som det är genom medier och utbildningsväsende, för då hade man nog inte behövt göra det. Eller så kanske man tänker sig då att man behöver göra det för att dölja att man har så lömska luriga vapen. Ja, ni hajar själva, det är lite som det är det där. Man får ja, ta det med en gruva salt mellan varven. Sådär. Ja, och Folkhälsomyndigheten då med Anders Tengil i spetsen här, de har mycket svårt att bedöma smittläget då vecka 21. Därför att det har varit felrapportering, höll på att säga, nedstängt då. Och det blir jättetokigt. Och man kan väl säga så här, det här är nog stacklat så det räcker och blir över. Det gäller då att få folk att förstå nu. Se optiken, lyfta blicken helt enkelt. Inte bara titta på sin egen lilla tillvaro i det här, för den är snart omintetgjord om man inte passar sig nu. Det krävs att folk tar ansvar. Det går inte annars det här. Och vi har ju en roll i det här som är då framträdande i de här sammanhangen. Vi håller oss till det vi kör helt enkelt, och vi håller på mindre med illuminatisar och frimurare och såna här grejer alltså. De är ju inte ändå särskilt lätta att tas med i eller ur något form av rättsligt perspektiv. De är ju faktiskt ingenting. Det är ju någon oklar entitet som inte är definierad på så vis. Så det, vad ska man göra med dem där? Om man vill säga, det är de då. Jaha. Och sen då? Vad ska vi göra sen? Och många tjatar ju nu om att det måste komma till då en planering för allt det här, och det ska vara hit eller dit. Ja, man ska väl säga så här, man får nog börja tänka istället och planera. Tänka mer och planera mindre skulle jag säga är nog bra. Man tänker först, sen kan man planera. Och har man inte förståelsen för hur det här spelet måste spelas,
då är kanske den planeringen ändå liksom kanske inte kommer bli jättebra, helt enkelt. Så, man får faktiskt tänka till lite grann sådär. Och ja, vi får väl säga att Kina spelar sin roll i det här för att hålla uppe så att säga, det opinionsbildningsmässigt konfliktskapande momentet i det här. Och det handlar ju alltså om att man måste se till att inte den djupa staten kan verka över landsgränserna lika obehindrat som man har gjort under väldigt, väldigt lång tid nu. Det måste man komma till rätta med, och det har man naturligtvis gjort. Man har vidtagit mått och steg, man har genomfört vad man skulle kunna kalla för rätt så rigorösa planeringsförlopp gällande olika delar av världen beroende på vilken roll de här delarna spelar för den djupa staten totalt. Och då kan vi som svenskar faktiskt vara helt säkra på att det här som pågår här i Sverige, det inkluderar alltså civil företagsinfrastruktur också. Det gäller alltså att bryta bort de här strukturerna ur samhället. Och ja, vi kommer ihåg hur det här omtalade generationsskiftet som man ska göra i Investor då, de här ja, Jakob och Marcus och det här gänget som sitter där nu, de känner att de är alldeles för gamla. De brukar visserligen sitta 30 år till eller sådär 20 i alla fall, men nu är det dags att ta semester här i den nya modellen. Men det är som sagt, är det stacklat där, då kan man vara säker på att det är stacklat på fler ställen. Men fortfarande är det ju som så här, det handlar ju om optik. Det handlar om att exponera. Det går inte bara att gå in och nypa några stycken på toppen. Det blir ingenting då. Det är samma skit liksom. Det tar 5 minuter så är allting igång igen. Det måste exponeras tillräckligt mycket för att få så att säga fäste i djupet också. Annars blir det ingenting. Och det är vad man håller på med. Och ja, man installerar ett monument i Genève innan det här mötet mellan USA och Ryssland. Och det är ju lite speciellt får man säga. Och varför är det så speciellt? Jo, det är ju så att hur länge är det planerat egentligen? Och många av de här spelar ju så att säga dubbla roller minst. Det finns ingen anledning att tro att sån som Jens Saki till exempel är så jävla imbecil som hon förefaller vara. Det är ingen chans helt enkelt. Hon spelar det här och sen alltså anledningen till att de spelar den kan möjligen variera. Mike Pence lika så. Om han hade skickat tillbaka det här till delstaterna vid dagen för när då president Biden skulle tillträda då, eller sväras in. Hur hade det gått med exponeringen av allting då? Vad hade hänt? Hur hade det blivit? Mm. Det hade det. Julian Assange, han var i Sverige tidigt. Och det är definitivt en tidpunkt när den djupa staten måste ha begripit att det här var någonting annorlunda. Och naturligtvis är det ju som i all underrättelsetjänstverksamhet på så vis att var då den del av samhället, vad vi ska kalla det för, den västländska samhället som motverkar den djupa staten naturligtvis måste ta sig för i de här sammanhangen. Det är ju att infiltrera den operativa delen i det här. Och återigen, att man sitter och lyssnar på svenska politiker, det finns en anledning till det alltså. Det är inte bara för att man vill göra sig rolig eller något annat. Och inte för att skaffa sig snuskiga eller snaskiga hållhaka, för det kan man göra på fler sätt alltså. Men man måste kartlägga det här. Det måste man. Så är det också. Och det har man gjort. Alldeles säkert. Och det är väl inte utan att, ja, till och med går så långt som till familjen Olofsson i Örnsköldsvik alltså. Om inte i tiden är till och med för Nuonaffären och de här historierna.
För jag menar, vilka opinionsbildningseffekter blev det av det där egentligen? Vad kontentan? Vad blev det? För någonting. Det får man fundera på lite grann. Och ja, det är nog... Det har varit i säck rätt långt innan det har kommit på så det här. Det är helt säkert. Helt säkert är det så. Och Julian Assange-tiden här är naturligtvis oerhört märklig. Och sen kommer den här situationen med Snowden som är uppenbart utskickad av NSA. Eller den del av NSA som motverkar den djupa staten och de här företagsintressena. Det fanns några militärer där kanske också som tyckte att, ja, till exempel den här Rogers då, som tyckte att det här kanske ändå inte är liksom själva syftet med vad... den verksamhet som amerikansk militär ska bedriva då. Men det har ju naturligtvis gått bra då. Alltså sen, ja, New World Order inträffade där 1946 då. Så har det ju varit samma visa helt enkelt. Men nu måste det brytas och då måste det brytas ordentligt. Och det måste plockas bort delar på djupet för att det här ska kunna bli en varaktig förändring för ett bättre samhälle när det gäller den långsiktiga hållbarheten. Och sen vidare då. Ja, kunskapskanalen tycker att Mahatma Gandhi idag är en självklar symbol för både icke-våld, men han tackade ja till inbjudan från Mussolini enligt vissa, föll han offer för sin, vänta, ska vi se så här, ska jag göra det, ja, egen myt då. Men som sagt, det här med Gandhi är ju inte riktigt vad det ser ut som med hans finansiering från Cecil Rhodes och de här grejerna. Och också se hur det här kommunistiska partiet etablerades i Indien. Det är ju inte liksom den historien som vi har fått till livs riktigt. Och ja, och man undrar då om Gandhi inte själv föll offer då 31. Där, och så tittar vi oss om i världen 31 vad som händer då med införandet av internationella regleringsbanken då. BIS alltså, ja. Och sen blir det 32. Och så är det Kryger. Och sen är det engelska pundet från guldet. Och sen är det reformationen av det tyska banksystemet. Och så blir Kryger mördad. Ja. Och sen premiärministern i Japan, Inukai, som var emot svarta draken. Alltså det militärindustriella komplexet i Japan och militärdelen där. Ja, han mördades på pingstdagen. De hade ju alltså ett flyt, alltså naturligtvis då första valet där. I Tyskland. Dagen efter Kryger tog död. Eller tog liv av sig. Man kan ju säga att det är en oerhörd samling flyt alltså. Och där kan man snacka om att tur det är faktiskt bara när omständigheter kommer till förberedelse. Sånt där händer inte bara. Det händer inte så. Och nyttan hamnade på noga räknat ett och samma ställe i princip alltså. Det var som det var. Helt enkelt. Och nu måste det här så att säga få en ände. Jaha, det är kärvt för jättarna då, techjättarna, och Zuckerberg han sitter ju där han sitter, även om det kanske liksom är mer ett spel för galleriet än någonting annat nu, för han hade liksom inte, ja, vore det inte det här för optikens skull så skulle det inte se ut alls som det gör nu. Och människor måste förstå vad det är som sker och varför i det här. Ja. Och som sagt, Donald Trump han säger att han, nästa gång han är i Vita huset så blir det ingen middag för Zuckerberg precis. Det blir strictly business och det kan man väl tänka sig. Och det finns ju en del andemeningar att läsa in i det där naturligtvis också. Det är inte så mycket att diskutera om egentligen. Kanske. Kan man väl tycka då sådär. Jaha, och Norge och Storbritannien är eniga om frihandelsavtal. Ingen av dem är med i EU. Och EU går den väg som det måste gå. Den här typen av överstatliga organisationer ligger ju naturligtvis i sin egen intresse främst alltså. Människor som jobbar där jobbar för sin egen skull. För sin egen lön, för sin egen makt, för sin egen position, för sin egen enskilda nytta. Och då är sådana organisationer fullständigt förkastliga för de olika länderna. Man ska alltså inte vara med i det här överhuvudtaget i så fall. Det går inte. Ja, man kan inte ha
enskilda nyttomaximeringsintressen i det här. Det kommer inte att fungera helt enkelt. Och Erna är glad då, tycker det där är roligt, och Erna har ju en del att fundera på historiskt sett i olika sammanhang eller ur olika perspektiv. Och frågan är väl egentligen numera om hur djupt går det här i Norge? Vi vet ju till exempel med den här motståndsrörelsen och gjordes en blixtkarriär där då av någon och som sen var med och sålde kärnkraft i Israel så Israel kunde ha en trovärdig kuliss för sitt kärnvapeninnehav och så vidare. Och verkligheten är väl den att Skandinavien är ju liksom någonting i särart på den här planeten. Och det märks nu när omvärlden har börjat uppmärksamma det. Nu finns det ju till och med små roliga, eller roliga, tragiska skulle man väl säga då, filmer om Sverige till exempel då. Och det är ju inte smickrande alltså. Och ja, som sagt, det bästa som sägs i den filmen, det är att klimatet är värdelöst då. Så det kan ju vi leva med, för vi är hyfsat vana vid det, men resten är så där kan vi säga. Ja, det är naturligtvis tragiskt att det har gått så långt, så är det ju. Och att, ja, inte Trump har en ny plattform då och han blir avstängd då av Facebook till 2023. Mm. Tänker ni efter lite där så förstår ni ju liksom att det här är ju någonting konstigt. Han måste ju, valet 2022 måste ju ändå vara klart, och då måste ju allt det här skiten med det här valet vara utrett. Och historien med det här valet är ju någonting som ska vara färdigräknat den 14 då. Och det är ju en hel del annat som händer då på den 14, då fyller Donald Trump år också, på tal om ingenting kan man säga. Den amerikanska armén bildades den 14 juni också. Och det är ju lite grann så där att man kan, symbolik är ju många så hjärtligt intresserade av, så det liknar ingenting. Men det kan vara bra också ibland. Så där, det blir ju något magiskt, ja, oförklarligt och så vidare. Och man kan ju då, i RT tar man upp då att det här är ju då ett tecken på hur starkt det här monopolet är då för teknikföretagen. Men verkligheten är nu den att det kommer ju i så fall som en total överraskning för Donald Trump när han, så att säga, tillträdde som president. Det hade de ingen aning av. NSA hade heller ingen aning. Och framförallt så visste de inte vad som är kärnan i, så att säga, den telekominfrastrukturella situationen på jorden. Det visste de inte. De visste inte ens vilket telekombolag som var ett nationellt säkerhetsintresse för eget vidkommande. Inte ens det visste de alltså. Och sen att det där fanns i då 183 ytterligare länder förutom USA, det hade de ingen aning om. Faktiskt. Och att de hade hållit på så i över 100 år, alltså i princip, det visste de naturligtvis inte. Nej. Så man kan väl säga så här att stacklet sattes nog på Investor tämligen tidigt i den delen. Och sen har man kanske försökt att småjävlas lite efterhand då, men det har ju faktiskt också funnits folk som har tyckt att det ska inte småjävlas någonting, för det här handlar om optiken och den ska ni hjälpa till och förbättra helt enkelt. Och sen har det naturligtvis varit lite give och take under resans gång, så måste det också ha blivit. Men det går ju till sig nu på upploppet kan man säga. Och dagen till ära, så att säga, har nu den rättsliga grunden etablerats till att föra talan mot Facebook för de här censurgrejerna, och man blir, när man har blivit avstängd av de här varianterna. Och det kan ju vara lite intressant att komma ihåg nu i vad som kommer faktiskt. Vi har ju ett Facebook i Sverige också då, som då fick en ganska, ja, rejäl knuff i ryggen, eller benäget bistånd då av Maud Olofsson för i tiden då. Och det kan man ju
se naturligtvis att det sitter ihop då. Det är ju inte mycket att be för. Och, men frågan är egentligen hur det sitter ihop. Som sagt, holosk business är vad det är. Och har man gett sig in i den grejen så att säga och blir utsatt för det, då är det ju inte roligt om någon annan kommer på det och sen använder det själv då så att säga, för att rätta upp saker och ting. Då kan det ju bli besvärligt, och det är klart att har man då den svenska politiska adeln i blickfånget eller i luppen, då kan man ju förmodligen utan större svårigheter konstatera att här, ja, här finns det ganska stora brister i moralen. Mm. Och det kan man ju någonstans tänka sig att Fredrik Federley, Annie Lööf, FRA-lagen. Mm. Som sagt, det har varit krig länge, länge, länge. Och vi kan se nu hur det här spelar ut sig. Men det handlar som sagt om att skapa en optik som gör att människor förstår varför. Vi rör oss ju ganska snabbt i utvecklingen nu, och många saker blir lite komiska. De här strukturerna kommer fram allt mer tydligt. Det kommer fram att man på kommunal nivå till exempel i ett sånt centrum eller nav då som Sundsvall då har, alltså ja, det är ju som det är liksom, så det är en helt enorm mängd med konstiga företeelser som dyker upp helt plötsligt. Och det kan man ju någonstans tänka sig finns eller är så på goda grunder nu. Som sagt, det har funnits ett Indien i norr om Dalälven rätt länge nu. Och den här tiden då, alltså man säger så här från 1600-talet. Och det här kokar ju liksom ihop. Och det kokar ihop med religioner och det kokar ihop med allt möjligt det här alltså. Och vi kommer ju få se en hel del grejer som är märkliga. Och man konstaterar då idag till exempel i Sundsvalls tidning att man har då, ja, de här människorna som sitter i olika nämnder då i kommun och landsting, så de läser inte protokollen ändå innan mötena ens, och det ska fattas beslut och så vidare och så vidare. Så här. Och det här är liksom rena kalankat. Och det här är ju liksom inte, som man ska tänka på det också, att fisken ruttnar från huvudet i det här. Så det är liksom inte mycket bra med det här alltså egentligen. Och det är ju lite sådär speciellt. Expressen gör ju både upp och ner, och ja, man kan säga så här att när Danmark då, som inte är sådana där, ja, vad ska jag säga, relationsåterupprättar entusiaster då, ska vi säga så, när det gäller Sverige i alla fall, så kan man säga så här att Danmark upptäcker fler smittade, det gör vi för vi testar mer än svenskarna. Det är inte samma sak som att vi skulle ha fler smittade i befolkningen, och ska man säga så här, om man inte testar, om man inte alls testar någon, då skulle man inte ha någon corona kan man säga också, säger Danmark om Sverige då. Och ja, så, och det är ju väldigt glatt och trevligt då naturligtvis, det glädjer ju många nu i det här. Och vi kommer ju att hamna där vi sa att vi skulle hamna, i den meningen att vi kommer att stå med det här svarta hålet som har skapats då av ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och som utgör den gemensamma nämnare som den djupa staten i Kina har med den djupa staten i Amerikas förenta stater och även i Ryssland och för övrigt på alla andra ställen också. Men om vi tar de stora spelarna på det geopolitiska spelbrädet så är det ju så. Och det här är ju lite konstigt kan man tycka, för med optiken då, för hur ska Sverige förhålla sig i utrikespolitiken när USAs president då, eller administrativa företrädaren där, underlivsporslinet, har spärrat amerikaner från att investera i 59 kinesiska företag, inklusive telekomjätten Huawei och vapentillverkare. Och då kan man ju tänka sig så här att det är ju otroligt märkligt då i den situationen att ha i USA då det nationella säkerhetsintresset som en kärna eller kärnpunkt i telekominfrastrukturen. Och det är samma då i USA, i Shanghai där, som är så superövervakad och sådär.
Det blir lite konstigt. Nu verkar det på något vis som att det blir någon form av intressekonflikt i de här sammanhangen. Och det är som sagt, det är för optiken då. Och det är ju bara en fortsättning på det som Donald Trump gjorde då i princip. Och ja, då, vad ska vi säga egentligen? Att det är ju naturligtvis bättre, vem ska klaga om Joe Biden gör det här? Men sen har man det ena perspektivet, det andra perspektivet är ju det här, när är optiken egentligen mogen för att det här ska så att säga kunna växlas ut till hårda fakta då så att säga. Och nu är det klart att när man har räknat klart då i några county där eller i en delstat och sådär, då blir det ju lite annorlunda helt enkelt. Och som sagt, vi är på obruten mark i den meningen. Det kommer att bli annorlunda. I de här sammanhangen så kan man säga så här, att en intressant detalj är att Bidens den här exekutivorden, för vad den nu är värd, men är skitsamma, de måste ju spela med så det spelar ingen roll, lägger till företag på Trump lista och flyttar sin verkställighet alltså från försvarsdepartementet till finansdepartementet, ett drag som tjänstemännen hävdar är mer rättsligt sunt. Och det kan man ju säga så här, att varje företag arbetar antingen för sinas försvar eller övervakningssektorer, eller har ägare med band till dessa sektorer. Man får liksom ändå, nu får man nästan vara, jag vet inte, död i huvudet, alltså. Ja, vilka kan det handla om? Vilka kan det röra sig om? Ja, vilka kan det vara? Och då är det naturligtvis jävligt praktiskt att hålla på som Kent Werne och rabbla upp all evja som står här på och få folk att titta på det istället. Istället för att titta på tidsaxlar, titta på vilka individer, titta på vilka organisationer, strukturer, händelseförlopp som tog sitt rum där och så vidare och så vidare där. Och då måste man förstå när de här fiffiga äventyrligheterna kommer. Alltså då är det någon som har tänkt igen. Igen. Och igen. Jaha, och Vladimir Putin, han opinionsbildas i BBC till exempel som med en positiv kille. Sådär. Och den uppvaknande delen av den anglosaxiska världen är ju liksom nu på båten när det gäller ryska presidenten och kanske Ryssland även i stort. Och det är ju någonting som är önskvärt i det här. Det här med kalla kriget var ju vad det var och vilka intressen som låg bakom det förstår alla nu också i det här ljuset av verkligheten som vi nu befinner oss i. Det är ju inte jättesvårt faktiskt. Och han tycker i alla fall Vladimir Putin att det är lite så att säga dubbelmoral och bråka om de här upploppen. Det är någonting som inte stämmer där va. Det verkar på något vis instigerat från ena hållet och skulden läggs på andra sidan av kulissen och så vidare. Och naturligtvis det här har man lika bra koll på som man har på valet då, alltså. Men det här måste ju spelas ut i gängse ordning, den ordning som krävs för att skapa en optik som gör att folk förstår att det blir gripbart. Och ja, då kan man ju säga så här att det kan ju vara lite tradigt med det här med att vi så att säga ligger rätt långt fram i det här, och det blir många som tycker det är svårt att förstå. Men det är klart att det, ja, vad ska vi göra då? Vi kan ju liksom inte hålla på amerikansk landsortsnivå liksom. Vi har alla här, alla som följer den här kanalen kan kontorsadressen till Investor. Det är bara att ta det jämfört. Hur många länders befolkning har det är begrepp i de här sammanhangen nu alltså. Alla vet vad 8C är. Eller många i alla fall. Och vi kan inte hålla på med så att säga diskussionsnivåer som, nej, det blir ju helt, det blir bara förvirrande och Kent Werner blir glad. Helt enkelt. Vi kollar på fel saker då.
Jaha, och ja, danska Bornholm har en ovanlig virusvariant på gång här nu enligt Aftonbladet. Så måste hålla igång det här lite grann också samtidigt. Och ja, det är väl som det är då. Och Georgia kommer att hålla en forensisk undersökning av valresultatet. Och det kommer att bli så att man får en majoritet där och sen kan man pressa på ytterligare i olika sammanhang i det här. Och ja, det blir bara värre för motgång, eller motgångarna för den djupa staten, och optiken blir klar. Och ja, fler kan förstå hur det här ser ut, hur man har lagt upp det här från båda håll då. Några har gått i fällan big time och kanske möjligen hade inte så mycket val heller. Så ja, Donald Trump å sin sida tycker att Pennsylvania måste göra någonting här och de måste fullfölja sina löften mot Pennsylvanias befolkning. Det är ju ganska bra kanske att göra det. Och jag vet inte om nu är det väl inte så där. Ja, nu är det lite intellektuellt dött där. Nu, och det verkar väl i alla fall. Det är många, många, mycket som pekar på det här. Det händer något om en vecka då, så att säga. Och sen ska det här förstärkas upp då fram till dess i det här. Och det kommer naturligtvis komma nu under närmsta dygnen. Kommer det komma ett antal sådana här, ja, starkare grundstenar också då, så naturligtvis sådär. Och det är ju som det är nu. Och ja, de måste köra en fullständig kriminalteknisk granskning av valet år 2020 i Pennsylvania, tycker då Donald Trump. Och ja, vad ska vi säga? Det är klart att det finns inte så mycket att be för. Det här är ju någonting som har varit enormt stort, det största bedrägeriet mot västerländsk politisk process under människans historia. Och ja, det bygger ju hela systemet på de här ostinska kompaniernas verksamhet, och den, så att säga, var ju rätt så korrumperad och moraliskt förtappad redan från start och aldrig varit någonting annat heller. Och de här underrättelsetjänsterna som var då organ för de här civila företagen då, som ganska så snabbt etablerade total kontroll på sina hemländer, och sen framväxten av telekominfrastrukturen som förde med sig att det gick faktiskt att kontrollera många saker på olika platser samtidigt i det här. Och ja, vi kan ju den där historien nu, och som sagt finns på föreläsningarna på YouTube-kanalen. Så, och noga räknat så säger faktiskt Donald Trump så här: folket i Pennsylvania och Amerika förtjänar att veta sanningen. Om ledningen i Pennsylvania senat inte agerar finns det inget sätt det någonsin kommer att omväljas. Och det kan man väl säga så här, att när han är ute på den typen av offensiv som han är nu gällande den politiska process som har förelegat, då är det ju så att nu är han ju antingen politiskt stendöd, eller också har han fullständigt rätt. Det är de två sakerna det kan röra sig om. Och det kan man väl tycka är värt att komma ihåg. Faktiskt. För så får man väga in då, vad händer mer då? Parallellt. Ja, en sak så, som händer, det är att militära samarbete med Mali stoppas efter kuppen där i vad gäller Sverige då. Och det här underrättelsetjänstsamarbetet är ju ändå på tapeten i och med att Hultqvist nu mera tycker att den djupa staten är ju ett begrepp som, ja, har sin gällande grund helt enkelt, och så vidare. Och det är ju lite sådär halvt märkligt kanske, det händer samtidigt. Och ja, hur kan det komma sig alltså? Hur kan det komma sig samtidigt nu? Och sen spricker det här med Mali. Och i Mali så har väl då en och annan svensk firma haft tassarna tidigare. Och har det förmodligen fortfarande. Det är ju så. Men det är ju ingenting som man har missat från den sida som har planerat det här. Och hur är det då möjligt med alla de här jävla grejerna så att det bara kan fortsätta? En grej som är ju faktiskt lite speciellt, alltså, det är att man har då i riksdagshuset och så har man, ja, regeringskansliet och sådär, och så har man ett Stockholmsbyråkratiskt veterankort, alltså, så har man suttit i, ja, sagda församlingar där, så har man, får man liksom ett litet passerkort som man kan gå där och springa ut och in på kontoren liksom. Och man får nästan känsla av att det kan det vara därför de blir lobbyister.
Kan det vara så? Det såg kanske osnyggt ut tidigare. Med det ändå rätt så flagranta och uppenbara mutsystem som förelåg. Det är klart att och om man då som i LO-borgen eller det här Folkets hus bredvid det har... Det lär ska finnas alltså skyltar där inne alltså, som talar om den ekonomiska anledningen till, eller beskriver den ekonomiska anledningen till att de där byggnaderna överhuvudtaget existerar inom ramen för LOs försorg. Och det är naturligtvis de gamla vanliga, de här som hängde på, eller så att säga skapade situationer ute i Saltsjöbaden med det hotellet de byggde och den här byggmästaren som blev grundlurad och så vidare. Men det kommer väl en liten skrift om det, tror jag faktiskt det gör. Och det blir nog roligt att läsa. Men det är i alla fall samma gäng då. Och det här kunde man inte ha så där öppet och i ett annat informationsklimat eller när det så att säga börjar bli en ökad horisontell rörlighet på informationen. Det gick inte då. Alltså då måste man göra någonting åt det här. Och då måste man skaffa sig något lager till där emellan. De har slags målvakter som springer runt där och vimsar. Och då blev de här... Då hamnade de här på Kreb och sådana här ställen och började bedriva lobbyistverksamhet. Det vill säga de hade sina jävla passerkort och sprang ut och in där. Och ja, nej men vad fint alltså. Det var som en ja, mattmarknad, eller? Ja, det måste ju ha varit något sånt. Ja, det är helt jättebra alltså. Och ja, vad ska man säga, kan det vara någon som vill lyssna på de här grejerna överhuvudtaget när de har... Ja, det kan det väl vara alltså. Och man kan säga så här, förekomsten av det här veterankortet, ja, det är i alla fall helt garanterat att de som är emot den djupa staten på ett internationellt plan måste bara liksom haja på sekunderna att ja, där ska vi lyssna. Så, det är bara så. Jaha, och som sagt, nästa gång Zuckerberg är i Vita huset så blir det ingen middag alltså, och i synnerhet inte på hans anmodan, och det säger väl något om Facebooks framtid kanske då. Men som sagt, plattformen är enorm så, och den är, fungerar ju, men så att säga, problemet är med den här funktionen att nu används den politiskt då, kan man säga, eller i alla fall med enskilda nyttosyften, politiska nyttosyften i det här. Och så ska det naturligtvis inte vara. Det går ju inte, utan det måste vara någonting som ligger i linje med vad som ger en långsiktigt hållbar samhällsutveckling. Det är viktigt också. Att det här inte är så svårt att ordna, det är ju uppenbart om man kontrollerar telekominfrastrukturen. Och Nigeria förbjuder Twitter på obestämd tid. Bara så där. Och det går bra tydligen. Vad konstigt. Det var ju konstigt. Men de var ju så mäktiga. Och det kan man väl i alla fall tänka sig att så jävla överutvecklat och välutvecklat är väl ändå Nigeria riktigt, va? I jämförelse då med USA eller sådär. Eller? Men det kan ha fel. Faktiskt, vilka som finns där behöver vi kanske inte fördjupa oss i. ASAP Rocky släpper en film om Sverigehäktningen, och vi sa ju det från början där, och det var väl ingen som tyckte det var intressant att höra på, oerhört några stycken faktiskt. Och mycket riktigt så visade det sig då att det här har all bäring på just det vi pratar om. Det här är en helt annan fråga. Det handlar om det svenska rättssystemet, precis som Robert O'Brien sa, och den här filmen handlar om Sverigehäktningen då från ASAP Rockys sida, som sen också ser till att bli delägare i Klarna också. Och ja, den här filmen ska ha då premiär då på Tribeca då, och ja, de här symbolerna är lite som de är alltså nu. Och ni kan slå upp vad det är för någonting, och det har väl med finansdistrikten att göra kanske, sådär, vem vet. Och Nasdaq finns väl där också förresten, tror jag. Så kanske. Och ja, vi konstaterar att vi fick rätt i den delen. Och vi konstaterar att Mark Zuckerberg sitter lite skrynkligt till då, i den mån han faktiskt inte har gjort det hur länge som helst. Vilket man nog nästan kan utgå ifrån har varit fallet då. Vi är väl lite sådär halvsäkra på att när Donald Trump säger som han gör, då har han väl på fötterna, och det naturligtvis blir det ju
speciellt då med den här utnämningen av Charles Flynn till exempel och Michael Flynns brorsa då, som blir då chef för Stilla havsflottan. Det är ju inte så liksom att underlivsporslin inte vet att han har en brorsa som heter Michael, alltså. Det vet han. Och man kan väl säga så här, det här har ju varit det säkert när det kommer på sig. Om man inte fattar det förr så kan man vara helt säker på det i det läget i alla fall. Så kan man säga. Och ja, naturligtvis när då det framkommer att FN och delar av amerikanska statsförvaltningen, Facebook och Smartmatic har då haft några käcka konspirationssammankomster då för att rigga valet 2020. Jag vet inte jag liksom... Som sagt, de här dygnen blir vad de blir alltså. Men ja, det är inte så skit, det är inte så svårt att se vad det här ska liksom. Men, som sagt, det verkar vara 14, det verkar vara datum så där och ja, möjligen så för de ska göra sig roliga eller något, jag vet inte. Men, hur som helst, det som avgör hur det blir med datumet är ju i alla fall hur ser då, bedömer man att då dels vilken optik har man lyckats skapa och hur väl har den kunnat tas emot och vilka opinions bildande reaktioner, alltså, eller effekter snarare, är det egentligen som gäller då? Hur ser klimatet ut? Det är det som är grejen nu. Och jaha, Trump han gratulerar då Arizonas den här forensiska undersökningen och ja, han gapar väl på om det där och tycker att det är ja, bedrövligt, det värsta i så att säga, amerikansk eller västländsk historia, och det är väl sant naturligtvis, så det är inte mycket att säga om det här. Svenska medier säger ingenting om de här grejerna och det är kanske lika bra. Det är väl svårt att se riktigt hur ja, Kent Werner skulle hantera det här. Vad ska han säga när det kommer fram, när det kommer teknisk bevisning, vad ska han säga då? Och ja, det är väl nästan svårt att tro att Kent inte har haft ett litet stackel på sig också i det här. Det verkar ju nästan så. Man kan inte gärna tro på det han säger själv. Jag menar, det är ju oerhört svårt och om man då ska räkna upp då, om man tar då flödena då, så 31 till exempel, det här med Gandhi-artikeln och det där, så kombinerar man ihop det här med de andra grejerna. Och ja, titta på liksom, men vad fan Cecil Rhodes här, alltså allvarligt talat. Han sponsrade Theodor Herzl också, som skrev de här ideologiska delarna som skulle då bana fram till då staten Israel så småningom och så vidare. Det är liksom inte, det är inte många personer det här handlar om alltså. Det är ju väldigt få, men de kände inte varandra, de snackade ingenting, de planerade ingenting någonstans ens alltså. Sen fanns det visserligen lirare som hade verksamhet på precis alla de här ställena. Men de var inte inblandade liksom på något vis. Nej. Men så var de nog inblandade i alla fall då. I Saudi så fanns det något som heter Saudi-affären. Och det var lite speciellt. Det var så att man skulle bygga en massa militära anläggningar då. Underjordiska och sådana här grejer. Och det här sprack väl lite grann kan man säga. Sådär, lite, ja, och ja, det var i samband med det här fick man omorganisera must och såna här grejer också. Och det var ju någon lirare sprang runt med kassan med 500 i liksom och så här så. Ja, jag vet inte, kanske skulle muta dem där nere då eller? Ja, man vet ju inte. Det kan ju vara så. Ja. Men de här historierna kommer upp faktiskt och de är lite värda att lyssna på så småningom. Lite otrevligt vart det på något tillfälle där och när. Ja. Ja, KSI-killen där, han dog ju drunknade i den där sjön och sådana här grejer. Så det var lite sådär rörigt där ett tag. Men i alla fall, det, ja, det var ju som det var. Så, hur som helst så hälsar då kungen i Saudiarabien till våran kära kung Carl Gustav då. Och ja, det var väl som det är. Jag vet inte egentligen, till nationaldagen hälsar de på också sådär. Och man kan väl säga så här, när det gäller den saudiska kungafamiljen så vet ju de att det sitter i City of London och det här andra lite mer osynliga gänget som ligger bakom det där skapandet av själva Saudiarabien och deras kungahus, det fattar ju de liksom, så det är inte inga hemligheter där inte. Och Saudi Eriksson känner de förmodligen också till lite grann, alltså där lite i alla fall alltså. Man läste någonstans sådär. Och de här roliga tornen de har och sådär.
Och ja, några vapenaffärer känner de Bergs till också sådär. Och, ja, och sen har vi ju den här Alamud också sådär som... Ja, och Banda bin Sultan och de här lirarna så... Ja, BAE. Ja. Al-Yamamah-fonden. Det sitter som sagt ihop det där lite grann. Sådär. Det är inte sådär jättesvårt faktiskt. Jaha, men Charles Flynn, han tar alltså hand om Stilla havsdelen där. Och det är ju lite sådär speciellt. Det gör man ju inte sådär om man inte ja, är att räkna med på det viset. Det är ju faktiskt viktigt det där. Och signalvärdet i det är ju vad det är nu alltså. Och ja, som sagt, vi får se vad som sker i relation till den militära reguljära verksamheten alltså i den meningen. Och som sagt, det är obruten mark det här. Och ja, om administrationen tas över av militär eller om, så är det fortfarande så att när militären ändå har skyldighet att återinföra skyndsamt då en civil verksamhet, men då måste den så att säga vara rensad från och sen kanske till och med som man genomför något val eller det finns ja, det finns en massa olika aspekter på det där och den amerikanska konstitutionen har aldrig utsatts för det här heller, så det går liksom inte att säga att det ena är rätt eller fel i den meningen nu, och det fanns ingen möjlighet att konstitutionen och den lagstiftning som gällde då vid då frihetskriget 1776 som var understött av Gustav III, att de skulle förutse att det här informationsrörlighetsklimatet skulle se ut som det gör. Alltså nej. Så det vet vi inte riktigt, men man kan i alla fall vara säker på att de som driver den här frågan i den riktning som utvecklingen går nu tänker på de här sakerna, och de gör det för att det ska bli på bästa möjliga sätt för samhällets långsiktiga hållbarhet, och man kan vara helt säker på att de aktar sig noga nu för att kliva snett i den här tiden och i de här skeendena. Det är jättebra i Norge då, och man vill då att Stortinget ska rädda då den här Nobelbyggnaden, Nobelvillan kallar de det för då. Och Nobelinstitutet är i ekonomiska problem. Det är ju inte exakt svårt att hitta kopplingarna till de här grupperingarna och utvecklingarna vi pratar om hela tiden. Timme ut och timme in. Det är ju faktiskt helt bara så. Det är så. Och det måste finnas en och annan sån här bygdegård i Norge med något gammalt bibliotek sådär. Och, för nu är det så att det finns en massa papper kvar här uppe i Skandinavien. De har inte kunnat städa ur det där. Det finns inte på en karta. Det finns en massa handlingar och en massa dokumentation. Och det kommer vi fram till snart här, att det finns tecken på att det har faktiskt inte varit noga städat alls. Alltså. De har helt enkelt bara gått på att de står på i den, så att säga, propagandaändan. Och sen har de inte tagit bort det som i sak är jätte skadligt om det kommer ut. Så ja, absolut minimum i den delen. Jaha, och när Norge börjar prata om att Nobel är väl kanske så där, ja det är ju liksom speciellt. När det gäller då Vitryssland så kan man ju säga så här att FNs säkerhetsråd tycker ju att det är omöjligt att utfärda ett uttalande om det här med Ryanair-incidenten och Ryanair-planet som tvingades ner där då, och man grep någon aktivist där i då, sa man ju då i västerländska medier. Och ja, jag vet inte. Det är naturligtvis så att i Sverige så har vi ju gamla fina Systembolaget som man gör sig lustig över i olika filmer dessutom. Där kan man ju säga att ja, Systembolaget är ju en politisk grej alltså, ordentligt, och ingenting annat. Det är ju så dumt så det liknar ingenting, hela det systemet, naturligtvis under förespeglingen av det rakt omvända, det tror någon det. Givetvis. Och inte ens när man kan säga så här, att Systembolaget har fått information då om att delar av uppförandekoden
uppförandekoden inte följs hos producenten i Vitryssland alltså. Och ett så kallat incidentärende som vi bedömer som kritiskt, skriver Systembolaget i ett pressmeddelande. Och ja, då är, säger man då att de får inte demonstrera och organisera sig fackligt och sådana här grejer. Och det säger man ju då från bolagets sida att ja, de har undertecknat uppförandekoder och han tror inte att anställda trakasserar och så vidare. Och det kan man ju tycka är lite speciellt också. Det här bolaget heter då dessutom, då, det företaget alltså heter då Tre Svampar AB. Och då kan man ju nästan, jaha, vilka lustiga jävlar liksom. Ja, men i alla fall. Och de fakta han har, vdn här, den här Ilja Belobragin har då, det är att, ja, för det första har, eller från 1 juni har Tre Svampar blivit informerade via telefon av Systembolaget att Soviet Sparkling Wine kommer att säljstoppas. Vi väntar fortfarande på ett skriftligt beslut från Systembolaget där de förklarar varför. Och ja, det politiska läget i Vitryssland då, enligt pressmeddelande då. Och det kan man ju säga är lite konstigt. Men det blir ändå lite komiskt i det här, därför att när hela världen ställer sig upp och säger nej, vi kan inte uttala oss om det här liksom, och börjar liksom ta ner flaggan. Då går det här jävla Systembolaget ut och tror då liksom att de är, ja, och ska tvärnita det här bolaget Tre Svamp, som heter Tre Svampar dessutom. Och på tal om bolaget då, så är en gammal känd sån här stjärna politisk, ja, djupa staten lirar då, Bengt Baron, gamla simmaren där. Han finns ju då i de här Thulebolagen, då kan ni titta på också faktiskt. Det är ju som en liten sån här följetong med de här människorna, de vandrar så att säga längs den vägen, och det är ju lite kul att notera faktiskt, att det är faktiskt inte så svårt att se dem över tiden, vad de gör och så vidare. Och ja, nu är det andra tider, så det blir väl inte riktigt så framgent. Norsk smittskyddstopp säger att pandemin är över i Norge nu igår, och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt så, men det är nu en gång som det är. Och som sagt, vi kan nog tjafsa oss till dödagar om de virologiska effekterna hit eller dit, men det är så att säga inte frågan överhuvudtaget i de här delarna. Och inte heller när det gäller vaccinet förefaller det vara någon sån stor fråga. Det kommer nog mer handla om andra saker, vad det lider. Och som sagt, det här har varit i säkert innan det kommit på sig, och det är en stingoperation. Och ja, som sagt, det var så att han höll tal då, Donald Trump, på North Carolina och det republikanska konventet som var där då. Och ja, det var Expressens tagning på det. Det var frågan efter talet, i byxorna bak och fram då. Ja, vad ska man säga? Det är stacklat big time. Kommentatorsfälten är ganska homogena. Alla tycker att Expressen är, ja, seriösa, bra. Bra liksom verklighetsbeskrivningar, nyanserat, hög precision i problemformuleringarna och så vidare. Eller inte så kanske då. Jaha, och då kommer vi in då på de här gökarna som håller på med att, alltså säga, måla ut de som försöker beskriva verkligheten. Och där har vi ju som sagt en lite olik, eller det är ju som schatteringar då. Och jag har haft den här Peter Kadhammar, eller jag har haft ett antal mest fram och tillbaka sådär nu. Han vill att jag gärna ska vara med på det där, men ja, den har kommit lite mellan och sådana grejer också. Så jag har haft lite annat att göra. Så ja, men det är ju då, ska man säga, han gör sig då, så tänker människorna som säger att coronan är en konspiration då, någon sån här artikelserie i Aftonbladet. Och man kan säga så här att visserligen har vi då, jag har sagt till honom, du får ju tala om vad du liksom vill prata om. Liksom. Vad är syftet med intervjun överhuvudtaget? Alltså, vad är det för opinionsbildningsmässigt syfte med intervjun? Och, ja, då ställer man den här typen av frågor, då kan inte så. Ja, men ja, nu har jag i alla fall börjat köra den här artikelserien då. Och ja, ja, vi får se. Jag har inte bestämt mig riktigt. Men i alla fall, och det är väl lite grann så där att den förra Habrovinkeln där med Hagård där, det var ju liksom,
vad ska vi säga, de har agerat på det teknologiska planet så därför vi inte ska upprepa den bravaden, så kan vi säga i alla fall. Och Martin Agård detta. Och ja, vad ska man säga, det här med att man gör sig till tolk för vad, så att säga, att coronan är en konspiration då, eller vad tänker de här människorna som säger att coronan är en konspiration? Man kan väl säga så här också, att vad är en konspiration då? Menar de att det finns ingen strategisk medial planering? Jag menar, man kan ju för Kadhammars vidkommande säga så här, nu när det framkommer att de har faktiskt konspirerat och det finns belagt, och de här mejlen från eller mellan Fauci och Zuckerberg finns. Jag menar, då är det oerhört svårt att säga att det finns ingen konspiration bakom corona. Men det är som sagt att, ja men om vi ska snacka den virologiska aspekten på det här, ja, då är det ju naturligtvis, då är det en biologisk historia det här på något sätt, eller en biokemisk historia kanske, eller i vart fall ett eller annat vis. Men jag är inte säker på att det är det som är det aktuella i det här, eller jag är helt säker på att det inte är det aktuella. Och då blir ju det här lite dumt liksom, vadå är det ingen konspiration? Man kan väl fråga Kadhammar då, men Kadhammar är allvarligt alltså, menar du det här med ekonomin alltså? Det finns inget problem med ekonomin överhuvudtaget whatsoever alltså. Och det här med finansiell tillgångsprisinflation, nej det är ingenting, och det är inte deflationsbaserad stagnation i realekonomin, det är inget sånt heller, nej, okej, inte höga huspriser eller sådär, höga aktiepriser och sånt, nej inte heller, nej okej. Nej, men då hänger inte det ihop alltså, ekonomin styr faktiskt ingenting överhuvudtaget någonsin, alltså inte ens politiken, för den kan man ju styra jättemycket mer utan ekonomi, och så vidare och så vidare, så här, men nu... Ja, meningsfullheten med att sätta sig i den typen av sammanhang, det börjar ju bli lite uttjatat. Jag menar, om man ska stå i Norrköping och intervjua Björn Söder och han inte tror att penningmängden spelar någon roll för den ekonomiska aktiviteten. Ett land klarar sig lika bra med en krona som är rätt många fler kronor som krävs då. Ja, det gör ingen skillnad. Ja, men nu... Alltså... Ja, den här typen av larviga teaterstycken, de är inte sådär, det ger ingenting. Alltså folk fattar inte mer för det. De blir bara glada när man kör över dem där. Det blir de. Då blir det som, men det är ju inte meningen heller. Alltså, det handlar ju inte om att öka någon förståelse. Det är ju inte det som upplysningsarbetet syftar till. Det gäller att få fler att förstå mer. Göra optiken tillräckligt gripbar. Det är det. Ingenting bra kommer någonsin utan ansträngning. Någonsin. Så är det. Och det handlar om att människor måste anstränga sig. Det handlar inte att stilla deras hunger eller så att skapa sin känsla där de känner sig orättmätligt behandlade. De vill ha hämnd. Det är inte det. Inte en chans alltså. Nej. Så är det inte. Ja, men Kadhammar, vi får se hur det blir med det där. Jag har inte funderat klart på det egentligen. Ja, vi får se faktiskt. Sådär. Vi har lite andra idéer om hur vi kan hantera det där också faktiskt. Sådär, sådär, på ett roligt sätt. Sådär. Och ja, den där Kent Werner, Kentspiration kan man ju kalla det för då också. Eller Kentisk rent utav. Och jag vet inte, som sagt, det är svårt att säga om en människa kan göra det där på allvar på det sättet. Om man inte måste finnas, alltså, ja, en rätt påtaglig motivationshygien då skulle man kunna säga. För att använda ett fint ord. Ja, han måste vara intresserad av det där han säger nu. Säger det. Han vet ett annat skäl alltså. Ja, utanför Fårö så klättrade ett fartyg upp. 145 meter lång båt som heter Ramona. Och klättrade upp på land där. Det var ju lite speciellt sådär. Och... ja, mycket, mycket märkligt hur det där kan inträffa. Och det innehåller med god sannolikhet något mer i det här som kommer. Men det ska man notera, för sånt där händer inte nu. Ja, vi har så att säga fått reklamfilmer då utomlands ifrån när det handlar om att Sverige är helvetet på jorden. Och i mångt och mycket är det ju naturligtvis det. Beroende på omvärldens räkning så är det ju definitivt det. Det är ju inte så mycket att diskutera om. Liksom. Det är, ja,
det har exploaterats en hel del, alltså det har ställts an en hel del konflikter, om man säger som så, med syfte att enskilda finansintressen ska gynna sig själva. Det har dött mycket människor genom historien på grund av det här. Det har förvarit en helt makalös skock imbecilla moralhaverister som har suttit som förkläden och talat om för folket att ni bestämmer och vi gör som ni säger. Vi har demokrati här och vi tycker om människor. Alltså, ja. Och så vidare. Det här är ju naturligtvis ingenting som omvärlden kan acceptera ens. Det finns ju inte en möjlighet. Jaha, nu ser jag just att Kent Werne har börjat skriva i en tråd här. Det var ju roligt i alla fall. Jaha, men han pratar gärna om mig och lite mindre med mig. Och nu kom han in här i morse till och med på Facebook-sidan, ser jag just. Och jag ser ingen poäng med någon debatt. Jag tror inte den leder någonstans. Men nu är ju ni så jävla duktiga, va? Det är det här som är så roligt. Det är inte så att jag behöver sitta och titta på det där och svara på det där. Det är liksom... Och han vill ju inte naturligtvis, han vill ju inte prata med mig, för han vill inte liksom att jag ska... Och det här med, ja, det blir lite... Men nu är ni ju så pigga och glada liksom allihopa. Så det, lycka till, kan jag inte säga. Unleash the beast. Skyll dig själv liksom. Nej, men allvarligt. Nu pratar han inte med mig om den här gången. Alltså, så fick konspirationsteorin Cannon fäste ett hot mot demokratin, va? Säger han. Men det jag vill, då kan jag ta han på orden på en gång då, för jag börjar här utan att jag visste det. Det såg jag nu. Alltså. Jo, men då läser vi här då, Kent. Vad det står på den här. Menar du på fullaste allvar att det jag pratar om på de här klippen till exempel, eller det jag skriver om, eller det, eller så här. Det är sånt som har mycket med de här. Det är inte så att jag förkastar de här som du sitter och målar upp, som det är liksom själva kärnan i tankegångarna. Ja, det är inte så att jag tycker att man ska ge fan i att hålla på och fokusera på Illuminati, så här, rymdödling och frimicklare. Och jag har inte sagt det en enda gång. Det är faktiskt ingen som tittar på det här klippet just nu som har hört mig säga det en enda gång någonsin. Eller så är på något annat vis. Så. Ja, men det var lite kul att få se Kent här dyka upp i flödet här. Och ja, det är lite roligt i alla fall. Då vet man att han är engagerad ju. Han måste ge sig in där. Ja, vi får väl se. Vi kanske kan få ett snack med Kent. Men alltså, jag vet ju att de... Jag vet i alla fall att jag vet det. Så, med en sak så här. De är micklar ju då. De är det här med GPRS-lagen och där alltså. Och de håller på och trixat med Google och det här. Men jag är inte säker på att de har det här trixet kvar riktigt på det sättet. Och ja, vi är på G helt enkelt. Så vi får väl ta dem, men jag vet inte som sagt. Men samtidigt är det ju så här att det, ja, vi har ju haft en diskussion med Kent tidigare angående det här med att göra en intervju. Eller, ja, sen den där repan han körde i tv då med, och körde upp då liksom massa grejer om vad jag sa, och jag sa att Soros styrde Investor, fast det står uppenbarligen inlägget, man lyssnar på det också, så står det uppenbarligen att Investor som styr Soros, men skitsamma. Ja, och det var väl sådär, inte sådär jätte, han ser inte någon mening att fortsätta. Och det kan man ju säga också så här, med på en liten hastig analys kan man säga så här att, nej, man kan väl säga så här, om Kent ska uppehålla liksom det här spelet lite till, det går för snabbt annars. Då är det helt säkert så här. Det finns inget bra med att ha debatten med mig nu här, alltså så. Det kommer inte, vad ska det leda till då? Att han ska se ut som Martin Agård och säga att han inte vet vad han frågar om, eller vad han, sådana, är det grejen är liksom? Det som var tanken då med den här Gadhammar, som jag inte är så förtjust i annars, en del grejer, jag gillar det här med språkvårdandet, som han är, det är han ju faktiskt helt, det är jättebra, kanske den bästa som finns på riktigt alltså, så i Sverige, men det, vi kanske inte säger så mycket heller, men i alla fall då, så är ju det, han har ju liksom en annan tyngd i de här sammanhangen så att säga. Han har ju ändå hållit sig lite för god för att hålla på och slaska sådär, och nu kan man väl säga så här nu, ja, när själva C-artikelserien innehållet så att säga kom i det, det fan, men vi, som sagt, vi får se vad vi gör av det där. Det, ja,
hur som helst. Experten, vi hoppar bort från det där nu. Vi kommer tillbaka lite till dem också. Så det. Experten, därför går börsen så bra just nu. Och ja, vad ska vi säga? Någon skuldmättnad och stagflation, ackumulerad räntekostnadstillväxt och sådana här grejer. Det är ju ingenting att... Ja, det kan man skita i helt enkelt. Man behöver inte hålla på med sånt alltså. Det är ingenting. Det här monetärmekaniska liksom, det är som... Ja, det lär sig inte ut i alla fall. Och ingen undrar varför. Eller allt för få undrar varför det kommer sig egentligen. Och ja, sen kommer vi in på en annan detalj som vi var inne på från början. Det här med att Trump vägrar att, så att säga, medge eller godkänna då Pence som en möjlig vicepresidentkandidat, sin egen kandidatur. Och det här är ju en annan grej då, va? Att... Va? Som sagt, utan att Pence gjorde exakt vad han gjorde, så är det långt ifrån säkert att man hade lyckats tvätta ur den djupa staten på det sätt som man nu försöker tvätta ur den djupa staten. Det här måste komma nerifrån organiskt. Det måste få igång fotfolket i respektive county och respektive delstat. Det måste gå den vägen. Och man får tänka lite på det alltså. Det är väl klart att det bästa av allting, det är att kladda på Pence lite anklagelser om pedofili. Och för, som vi sa från början med den här jävla pizzagaten alltså. Och då var jag faktiskt lite sån här diktatorisk. Var jag, inte ofta, men då var jag det i alla fall och sa liksom att det här är ett minfält alltså. Alltså det kommer finnas, ja, fler falska än äkta liksom. Det kommer finnas ett antal äkta naturligtvis, för det finns ju det där. Ja. Men all den stund man kommer med sånt eller såna anklagelser och inte kan backa upp det med någonting i sak. Ja, det finns fler skitungar som har fått äldre anklagade för och till och med åtalade då för sexuella ofredanden och övergrepp och såna grejer i det här landet. Och det har varit en trend liksom i det här. Och då när man har en sån trend, då kan man säga, då finns det politiska godtycket där med fallbilarna hela tiden sen. Då fäller de som de vill. Och det har vi tagit upp det här med den här fina Rotel 41 och de här grejerna. Och på tal om den så är Thomas Bodström i farten med de här, just de här ämnena också dessutom, lustigt nog, och kommunpolitiker, det ska man ju kanske komma ihåg då. Och ja, Anna Ardin, Julian Assange och de här historierna, det handlar om det svenska rättssystemet och det sitter ihop. Brasilien är intresserade av fler Gripen-plan. Det kan man ju tycka är lite roligt. Och när det gäller då telekominfrastrukturen skulle man kunna säga också då, så är det ju så här att det finns ju alltså dotterbolag i respektive land som Ericsson befinner sig i till väldigt stor utsträckning alltså. Och en egen fabrik då med, så att säga, tillräcklig kompetens för att tillverka det här stridsflygplanen är naturligtvis ingenting som Brasilien skulle vara ointresserad av. För det skulle kunna visa sig ju att det här, ja, bolaget Saab då har en del i olika sammanhang att göra. Så, och Saab, det är alltså Svenska Aeroplanaktiebolaget, och det första loggan var en Junkerbombare framifrån som man tillverkade på licens åt tyskarna då från 36, tror jag, 30, ja, 36 var det. Och innan det så höll man ju på och sålde kanoner på licens kors och tvärs över hela världen då innan, alltså med, i strid mot Versailles-traktatet då. De fick ju inte ens ha slangbäller då, tyskarna och sådär, men det gick ju ganska snabbt, så sålde man då fälthaubitsar och grejer sådär, och hej vad det gick, och sen hölls det ju på sådär, men det där började väl sticka ut lite grann då på 30-talet, inte minst i Spanien kanske, skulle man kunna säga, där vår regim sätter en franco för en riksdaler banco, som Karl Gerhard skaldade i saken. Och ja, det är klart, det är ju etablerat ordentligt. Och i de här sammanhangen är så, och samtidigt då är
när det gäller då krigsmateriel så är ju naturligtvis telekrigföring är ju inte undantagen liksom att sortera under det begreppet då. Det är krigsmateriel. Punkt. Slut. Så. Kanske det moderna krigets mest avgörande del i det här. Jaha, det är många som uttrycker sig om covid och så vidare och svenska forskare hotas, de får inte tala ut om covid i de här sammanhangen som går emot den officiella versionen och det börjar sprida sig nu och det är ja vad det är och det måste vara så. Och som sagt, i Nigeria så kan man då ja inte Ericssons sida i Nigeria är alltså väldigt svårt att skärmdumpa, markera, kopiera och såna här grejer. Det är ju lite speciellt, men de har ju liksom en rätt så ansenlig Ericsson-verksamhet där. Men som sagt, det här med Twitteret var ju liksom bara stänga ner på en gång. Och det kan man säga så här, att lägger man ihop dem så kanske det säger någonting om ungefär om Börje är någon jävla brygga eller... Man får nästan intrycket av att han var lite välstretchad. Ett bäckenbenet i alla fall, framsidan. Höftböjarna där börjar bli lite långa nu. Ja, en bra höjdhoppare småningom, kanske. Jaha, Indien varnar detsamma, Twitter då, för att inte följa reglerna. Indien är en i det här sammanhanget, en kille där, eller ett ställe där den där bodde en kille som heter Gandhi. Det var ett ställe där det skapades en del kommunism. Naturligtvis, och ja, det är samma Twitter då i det här och Ericsson och Börje har väl en del folk där, anställda. Och det är väl inte ens säkert att de siffrorna är ärligt redovisade om man ska vara lite ytterligare konspiratorisk. Så, det kan man ju vara ibland, sådär, för att få lite roligare. I alla fall, från Stockholmsbyråkrati till det ena och det andra då i alla fall. Kyrkvärden Erik rotade i gamla flyttlådor i Osby och hittade Karl XII:s bibel och en massa andra grejer. Och det är precis som vi säger i det här och det finns hur mycket som helst. Det är bara att leta, faktiskt. Och ja, jag vet inte, jag ska ta fram någon sån här tror jag. Här är intressant så där. Medicinsk och farmaceutisk månadsskrift Hygiea. Så där ser det ut. Och om man letar man på rätt ställen hittar man massa konstiga saker, det är bara så. Och de här konstiga sakerna de innehåller ofta otroligt bra grejer att veta om man lyckas sätta in dem. Eller ur ett perspektiv som får bäring på ända hit. Då, så att säga. Det är otroligt konstigt vad mycket saker har blivit annorlunda. Man får fan intrycket att det måste nog fan någon ha tänkt. Alltså, det här är mycket bättre för någon att det sägs på det där sättet än det sägs på det där sättet. Alltså, det är helt värdelöst. Alltså. Och som sagt, det här är ju en sån grej som när det gäller de här tiderna, alltså då, om man ska säga då stormaktstiden eller den gick ur tiden då, men när det varit sedermera frihetstiden då, lustig beskrivning på det där då, naturligtvis. Jag tror att det här med silverbiblar och djävulsbiblar och religiösa artefakter, framförallt kyrkoböcker, har ju varit otroligt viktiga för att hålla koll på folk. Och så att säga, det finns mycket sånt här som kommer att göra att vi får den rätta bilden av vår historia. Och där kan man väl säga så här, det är ju Axel var ju noga med det där i de delarna, men han hade aldrig riktigt tänkt sig på att det här skulle hamna i händerna på befolkningen, så att säga. Och så att säga, väcka klander mot honom. I det här. Och ja. Men det var ju inte så att det var liksom en schysst liksom fördelningsbas och sådana grejer på den materiella nyttan och sådär. Så det går ju liksom inte hem det här. Hur de än försöker. Helt enkelt. Och energisekreteraren, energiminister och Granholmskan där, Jenny.
Maud Olofsson-släktingen med. Och nu börjar med samma frilla också nu. Så det är väl så där kanske. Den blekningen kan hon ju tagga ner också. Så. Ja, hon säger nu alltså. Det här är för jävligt alltså. Ja, motståndarna de är verkligen... de har verkligen möjlighet att stänga ner då den amerikanska kraftnätet alltså. Det säger hon rakt. Hon borde ju veta det. Hon har ju varit i den svängen länge va. Och som sagt det finns ju videoklipp när hon håller på med de här. Och sen har hon ju då aktier i de här bolagen som ja, bussarna, elbussarna och allt det här. Så det måste ju ha funnits hållhaka på henne i precis hur länge som helst. Alltså hon är ju tillsatt med det också. Det är ju som vi säger då liksom att det är för fanns, det är skrattretande liksom. Den nuvånmoddan liksom som inte ville gå på ko i förhöret liksom och slafsa bort 100 miljarder spänn eller vad det var då, 90 eller så då. Ja, och så hamnar i Clintons styre. Alltså, ändå alltså. Frågan om är det där optik eller är det verkligen så där dumt? Alltså det måste väl ändå vara liksom någon... Man får ju inte intrycket att de gömmer sig så mycket de kan. Nej, men det intrycket får man inte alltså. Alltså om man sätter i paritet med det här med ja, Saltsjöbads anda och fan och hans mormor liksom och sen ser man det här veterankortet i riksdagen. Det är ju liksom betydligt mer subtilt. Det är inte alls lika lätt liksom alltså så och bara se att men här, vadå? Maud Olofsson, vad fan, kom igen nu liksom. Moddan med Facebook och Nuon och sen hos Hillary och den här släktingen, hon är säkert skitbra liksom. Ja, men det tror jag. Det tror jag. Och då kommer presidenten från Delaware, ja. Jaha, men det ändå, vem vet. Någon kanske känner någon annan helt enkelt. Här hemma blir det som vanligt jättelarvigt och jag vet fan, det är ju lite sådär, det gäller att hitta på de rätta grejerna. NMR-sympatiserande försöker stoppa polisen vid protesten och ja, det gäller att plocka bort fokus, titta på fel saker, titta på återigen, det är samma jävla skitiga modus operandi. Det är, ja vad säger han, Bilderberg, det är rymdödlarna och det är Illuminatisar och det är Rothschild och frimicklarna och sådär. Och så håller det på så här. Det blir ju som det blir. Helt enkelt. Helt enkelt alltså. NMR. Okej. Okay. Nationaldagen. Okej. Okay. Vi vet. Eller vi ser. Då blir vi. Ja, så. En annan artikel som kommer nu, eller kommer idag, till Omni och frågorna om Estonia borde ställas till Göran Persson. Det är återigen som vi sa, det är den här Lars Ångström som vi sa tidigare här, när vi pratade om förra gången, att det är liksom inte han inte helt tappad. Det är han inte, så vitt det går att bedöma. Och ja, KU har en viktig roll att spela, säger Ångström. Och det skulle han gett fan i att säga, helt enkelt. Den har ingen som helst jävla roll. Att fråga ut statsråd är enkelt att genomföra, kostar inte särskilt mycket och kan ge klarhet över Estonia-katastrofen. Det kan man väl säga så här att KU har ingen roll att spela eftersom det inte finns några möjliga påföljder i något som helst sammanhang. Det är bara att göra som Maud Olofsson. Alltså man säger nej, jag har ingen lust. Sen åker man inte dit helt enkelt. Det är ju som inte mer med det. Och det här måste Ångström veta om. Så det där är... Ja, jag vet inte. Ja. Men det spelar ingen roll. För det är inte Ångström med de här som... kommer dra det här. Det är inte det. Det är precis som i amerikanska delstater och i amerikanska countyn i delstater. Det här måste växa organiskt nerifrån. Det behövs inte jättemånga människor så. Det behövs inte det. Och så tänker du lite på människor. Det är jättefå människor det behövs här egentligen. Men vi kan inte slänga oss ut handlöst i ingenting för att börja snacka om saker som inte har med någonting att göra i något som helst sammanhang. Det går inte. Och i debattartikeln frågas i alla fall Ångström då, och uppgiften om Estonia inte haft några militära transporter ombord vid förlisningen. Han menar, så att säga,
ja, den enklare frågan eller bättre frågan är väl så att säga gällande det här utredningsdirektivet och som man fick då, hur det kom så att man gav ett sånt, om inte det var syftet var då att medge utrymme då för, vad heter han, Hirschfeldt där, att ja, säga att det fanns inga militära transporter. Och det här kommer då ett ifrågasättande, inte haft några militära transporter. När de gick med civila bilar, det var det som var själva poängen, och det var Ericssons bilar i många fall i det här, och gällde då telekomutrustning. Och det här är ju lite kladdigt alltså. Och sen att säga en sån sak som att KU har en viktig roll att spela. Nej, men KU skulle kunna ha en viktig roll att spela om det förelåg en annan rättslig grund i saken. Alltså med straffansvar eller någon form av påföljder eller någonting. Det där som det är ju ett skämt. Så det är väl så där, men det kommer inte att släppa. Det här kommer komma upp. Det här är en internationell fråga. Och det kommer att komma upp, och då i alla fall fråga ut Göran Persson och Carl Bildt om Estonia. Och man kan väl säga så här, eftersom båda två är särskilda ambassadörer för fred och demokratiutveckling, eller ekonomi och demokratiutveckling i Ukraina, eller vad i alla fall då. Och Göran Persson är dessutom då, sitter i Swedbank med sina penningtvättsaffärer, höll jag på att säga, men som han fick ta över. Och man kan väl säga att Göran Persson är tämligen välstacklad nu. Och när då SSAB och LKAB då beter sig som de gör i förhållande till varandra just nu, så får vi nog säga så här, jag vet inte, fan, är det någon idé verkligen det här? Är det verkligen rätt processrättsliga gång att hålla på med det där? Alltså, och KU liksom? Nej, det är svårt att se faktiskt. Men i alla fall, underlivsporslinet, han vill inte att Kina ska finnas med i och sätta några internationella agender överhuvudtaget, särskilt inte när det gäller handel och teknologi. Och ja, det är ju väldigt antiglobalistiskt av honom, och det är ju bra för alla, utom de som är globalister då naturligtvis. Och eller ja, jobbar åt globalister kanske också kan se lite kortare då. Men. Jaha, och i USA så är det naturligtvis så att de här historierna med att man har kört rösterna flera gånger och tagit fram dem på natten och stått och kört. Ja, det är vad det är nu alltså. Det kommer inte bli så bra faktiskt. Och det är naturligtvis rättegångar igång om det här. Och som sagt, det är dags nu för Facebook att stå upp för vad man har gjort. Och det är ju rätt många här i det här landet som har fått rätt mycket censurerat i olika sammanhang, och en del har till och med blivit uthängda av Kent Werne på TV. Det är ju fint sådär, men vi får ju så att säga lag efter läge nu, och det här kommer att bli jättebra, det finns ingen diskussion ens. Och ja, jag vet inte, sen kan man ju tycka att de men de måste hålla igång det alltså. Det är ju så. Det måste gå i takt här på slutet alltså. Sådär. Och i Japan så börjar de här, vad heter de då? Tjänstemännen som kan olympiska spelen då börjar må dåligt tydligen alltså. Sådär, och hoppar framför tåg och har sig. Och återigen, Japan, avtalen med Kina 1907. Rysk-japanska kriget, de parterna som är inblandade där, Svarta draken, Takahashi, Inokai och så vidare. Det här, och hela soppan fram till Kryger, och de är inte många. Och det är bara så här, helt enkelt. Jaha, och LKAB har storköpt maktaktier i SSAB, och det behövs en tydlig strategi. Man kan väl säga så här, att det som i det här är lite speciellt, och varför man ens är intresserad av de här typen av frågor, det är klart att man måste vara inte i stora företag och stora grejer för Sverige, men man kan väl säga så här, att
Vår största prioritet är att skapa ett konkurrenskraftigt storbolag som är lönsamt. Antingen använder man den lönsamheten till att dela ut i aktieägarna eller, vilket kanske är fallet en tid framåt, så investerar man överskottet och utvecklar verksamheten för att i längden ska generera högre aktieägarvärde, kan man ju säga vad man vill. Men man kan ju tänka sig nu att nu är stacklet påtaget ordentligt här, nu är det draget hårt. Och ska den här typen av, så att säga, företagsinfrastrukturella struktur, ska den kunna tvättas överhuvudtaget, ja, då vill det till att man gör så här också. Det är ju, det här sitter ju djupt här alltså. Och som sagt, man kan konstatera då i bakändan på det här att den här Mohammed Al-Amoudi där, han har ju då en hel del företag i Sverige sådär, men det här är ju då hela tiden samma gamla vanliga bulvanskit alltså. Och, men det här ägandet håller på att förändra sig nu. Också vet vi från folk som jobbar på insidan att det är på det viset. Och det är naturligtvis intressant. Att A$AP Rocky blir en pjäs i Klarna då när man ska övergå till konsumtionshysteri. Då, där det. Ja, ja, det är lite sådär speciellt. Men det kan man ju säga så här då, att, och det sa vi från början att det här är någonting annat, och det fattar vi vem som helst att det måste ju vara det. Och det handlar liksom inte om den här rappen blir, alltså, nej, det är mycket större när så det, ja. Och ja, man får väl säga, och sen har vi då japanska intressen som syr in, eller köper in sig det här och finansierar då. Och ja, och så vidare, och så kopplingarna till Japan här från, det var det er här nu, och aktieägarna skulle nog inte protestera om A$AP Rocky får sina aktier gratis. Han är därför att göra en del av jobbet, göra det här populärt alltså. Ja. Tänk om man får av aktierna då. Ja, vem vet. Ja, vi får väl se vad det blir av den saken. Men speciellt är det i alla fall. Och på tal om den här jävla Stockholmsbyråkratin då, så ja. Tidigare allsvensk spelare frias i matchfixningsmål. Och det är naturligtvis speciellt då. Folk måste fatta hur jävla ruttet det här är. Och vi återigen, vi slår slag för det här klippet där den här korruptionsexperten från England uttalar sig om Stockholmsbyråkratin som betett sig som jävla svin sen, ja, 30-åriga krigen eller Westfaliska freden då alltså. Och de här jävla Stockholmsbyråkraterna har förstört allting överallt. Så ofta de har kunnat alltså. Och det är klart att folk reagerar väl, så då var de fixar matcher och spelar på dem och alltså, kom igen liksom. Ja, hur som helst. Men i alla fall, religiösa artefakter är på väg upp här faktiskt, och det är intressant, och Sverige har väl sin del i det naturligtvis också, som vanligt. Det har vi alltid. Och ja, det känns passande i de här tiderna, och det kommer att visa sig att det spelar en roll. Och globala kluster ska ge Amazon Webs AWS där och så. Då snabbare återhämtning, och det är ju speciellt. Alltså Ericsson i Brygga, så är det med, som det är med en aktieförsäljare Jeff Bezos, det är bara så. Och Amazons varumärke, det är också vad det är för övrigt. Och ja, vem vet, det är, kommer väl att kunna visa sig vad det är för någonting, och det kommer att göra också. Och som sagt, kommunstyrelsens ordförande vill sätta in militär hjälp i Hjällbo. Ja. Ja, men det är seriöst. Det är seriöst. Men ni förstår ju själva, det är som det är i den delen. Det måste ske en gradvis utveckling. Och ja, det är en hel del teater vi ser som spelas ut nu. Alla är inte så dumma som de föreställer sig vara. Helt enkelt. Och ja, med det kära ni, så kan vi väl ja, säga att den här måndagen är till ända då. Och det kommer ju att bli bra mycket dramatik nu faktiskt. Och inte bara att Kent Kärna, eller så Kent Werner, sitter och chattrar på Facebook och lägger sig i helt plötsligt. Det är ju roligt att se faktiskt. Jag är glad. Så. Ja, och nu blir väl han sur också. Han Kadhammar också. Men skitsamma. Det är inte så kinkigt.
med den saken. De har inte så mycket att komma med ändå liksom, och ja, de vill inte vara med om några liveinspelningar som jag gör i alla fall sådär också. Det är de inte så intresserade av, så mycket kan vi säga. Men det ska vi bjuda på också. Vi får se vad det där för med sig, och ja, med det sagt så tackar vi väl för ert engagemang och tack för att ni följer kanalerna, så ber andra göra detsamma. Tack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hänger på i telegramtjänsten. Ja, kära ni, en trevlig måndag på er då så här i sommarvärmen, så hörs vi senast på onsdag. Okej, trevlig måndag.